Det blev Belgien som ni möter i kvartsfinalen. Spontant, dina tankar kring det? Nej, men det blev en otroligt spännande match. Jag tycker verkligen att de har överraskat, gjort det bra. Spela i en tuff grupp och ändå lyckas ta sig vidare som grupp två. Så att, det är väldigt imponerande. Och för egen del, det blev ju många mål senast. Dock inget för dig. Hur känner du kring den matchen som var? Nej, men en jättebra fotbollsmatch. Jag är supernöjd med lagets prestation och jag tycker vi kommer till mycket lägen. Vi gör mål på fasta situationer och ja, men fått igång målskörden, så det, jag känner mig jätteglad. Och spelar det någon roll? Nu vinner ni ju 5-0. Det är den här klassiska frågan. Vinna med 5-0 men inte göra mål, men göra mål men förlora med 3-1. Vad känner man kring sånt? Nej, men alltså, jag känner att nu handlar det inte om mig utan det handlar om laget och jag vill att vi ska prestera för att ta oss så långt som möjligt. Så, men det är klart, man vill ju alltid komma in i mästerskapet och man vill påverka och genom att vara med. Men samtidigt så känner jag att i det här läget så är det viktigast att vi tar oss långt. Och hur känns det att ni gör en så pass bra match som ni gör? Speciellt eftersom det var väldigt många i media som ifrågasatte ett anfallsspel. Känner du att det var en revansch liksom, eller att ni tystade kritikerna? Nej, men jag har väl känt att vi som lag har trott på det och vetat hur bra vi är. Så att jag har väl känt mer för våran skull att vi har haft den här möjligheten att spela riktigt bra och ha en riktigt spelglädje i vårt anfallsspel. Och det upplevde jag verkligen att vi hade mot Portugal. Och nu då alltså Belgien. Känner du att det är en motståndare som passar er? Det där är alltid svårt att säga på förhand, men det verkar ju som, nu när jag har tittat på dem, så har det känts som ett lag som är aggressivt och vill vinna boll. Och jag tycker de är duktiga på att spela sig igenom lagdelar, så där behöver vi se upp. Men samtidigt så hoppas jag att vi kan använda den farten vi har i anfallsspelet och vinna över dem. Och sen så har du ju utanför fotbollsdelen, det har ju varit där med 3 potentiella fall av covid i truppen. Mm. Hur mycket pratar ni om det här i truppen just nu? Nej, men det är väl ett hett samtalsämne så skulle jag säga. Det är ju någonting som oroar mig i alla fall. Så att man behöver vara otroligt försiktig. Man behöver bära munskydd och ha avstånd och hela den biten. Så att vi vill inte att smittan ska spridas vidare, så att vi får ta det försiktigt. Är du orolig över att du ska bli smittad? Absolut, ja. Och vad är det för åtgärder mer nu i och med att det har hänt? Mm. Många har ju pratat om era sammanhållning, att ni gillar att hänga i grupp och så vidare. Förändrar det väldigt mycket för er? Nej, men alltså jag tror att det viktigaste är att man har avstånd nu. När vi har umgått så har det varit utomhus och att man inte hänger i för stora grupper. Jag tror att det är det viktigaste, och är vi närmare än det här avståndet så har man munskydd på sig. Så att jag hoppas att det kan förhindra att smittan sprids. Och så har ni träningsledigt idag. Vad står på agendan för dig? Lite oklart ännu, men det blir ingenting kollektivt i alla fall, utan det blir att man får kanske göra lite det man vill då i mindre grupper. Vi får se, det kanske blir en liten sväng till tennisbanan. Tack så mycket. Tack.